vet jag inte. Jo, jag tror att det funkar. Det ser ut som... Jag kan börja med att säga att jag tittade på... Jag vet inte om ni ser mig. Jag tittade på... lyckades hitta en YouTube-kanal. Team Helan och Halvan. Ni som har sett vet garanterat om att de är skitbra. Mycket bara sunt förnuft, inga jävla specialhittepå, massa fina doningar och ditten och datten, utan det är bara sunt förnuft med fiske. Och det gillar jag. Jag har tittat runt så jävla mycket på dumma kanaler med massa folk med dyra utrustningar och skit som bara du måste ha den här stora grejen för att få fisk och ditten och datten, bluttan blä. Det är bara massa jävla påhitt. Men de har kommit, jag sträckkollade alla de klippen. Team Helan och Halvan på YouTube. Ni vet säkert, har ni missat dem så har ni verkligen missat något. Om ni bryr er om fiske. I alla fall, där fick jag mycket bra tips. För det första, spela in ljudet med telefonen som jag gör nu. För jag misstänker att det blir mycket bättre. För jag har en sån här jävla actionkamera. Och jag är alltid missnöjd med ljudet där. Men nu kan jag synka det i datan istället. Och så får ni bättre ljud. Och det är ju så simpelt egentligen. Men nu när jag såg att Viktor Karlsson heter han i de klippen hos Helan och Halvan. Han sa det bara i förbifarten liksom bara och så gör jag så blir det bra. Och ja, det är klart. Det är ju självklart. Det är ju så jävla mycket sunt förnuft och jag trodde att jag var formen av sunt förnuft. Men där var det liksom. Enkelt. I alla fall, jag har haft jättemycket strul. Nu håller jag på att överdriva igen. Med min rulle. En timme in på fiskepasset i morse så började den slå så här. När jag vevade. Och jag var inne i fiskeaffären, men han Udd, vad han nu heter på hobby och fiske här i stan. Han var inte inne, hans tant var inne och hon vågade inte säga någonting om vad det kunde vara. Och jag har aldrig tänkt på att det är så noga. Det här med att man ska skölja den och det efter varje pass, det är jag med på. Men att det faktiskt var så noga som Viktor på Helan och Halvan faktiskt visade. Att det sägs ju att varför bryr jag mig ens? Ni som vet det här, ni vet ju. Ni som bryr er vet. Men jag visste inte att det ska smörjas och donas på massa ställen, helst efter varje pass. Och sen ett par gånger så ska du göra en superservice och plocka isär hela rullen och bluttan blä. Och det tänker jag inte ge mig på. Men jag ska försöka bli av med det här trummandet. För det misstänker jag är ett kullager här inne. Och då behövs det bara olja. För jag har inget fett. Och jag hade slut på olja också. Jag tror att jag skickade med det med någon rulle jag sålde. Men här har jag en olja. Jag får väl vara ärlig och säga vad den är till. Den är till en eldriven kedjesåg. Egentligen. Men det tänker jag skita i. För att den har ungefär samma konsistens som den oljan jag hade till det här. Som jag trodde att man egentligen bara skulle smörja den här lilla ledaren. Linföraren. Den här som går fram och tillbaka. Jag tror att det bara var den man skulle smörja med jämna mellanrum. Men det är visst mycket mer än så man ska smörja, fick jag lära mig. Och som sagt, jag tänker inte plocka isär för mycket. Och jag har aldrig gjort det här förut. Det är därför alltingen sitter på plats här. Så att ni får se. För jag ska ta väck... jag kan göra det samtidigt som jag pratar. Jag skiter i att ni inte ser mig. Det som behövs är ju då olja, lite verktyg och doningar.
En öl är ganska viktigt när man håller på med sånt här, för jag är nervös. För den här rullen är inte så gammal, så egentligen skulle jag kunna lämna in den. Och jag misstänker att jag inte kommer få lämna in den nu när jag har öppnat den. Då kommer det inte gå på garantin. Abu hade visst massa sådana här grejer att de ville att man skulle göra saker själv. Så där gäller garantin även att man har öppnat. För garantin gäller inte om du inte har gjort de här grejerna. Tittar ni på Helan och Halvans klipp så får ni hela historien, för jag är värdelös på att berätta sånt här. Men den här oljan, jag vet att ni som kan den, ni kommer säga nej, han är ju en jävla idiot. Och till er kan jag bara säga att ja, jag är en idiot. Men jag tänker köra med den här oljan, för jag känner att det är typ samma sak. Och funkar det så funkar det, då är jag mer än nöjd. Nu, sak samma. Nu klipper jag av linan här vid tafsen. Så ska jag spara tafsen och knyta om den sen. Jag behöver inte ens spara den där, för jag kan klippa en längre snutt. För jag behöver nog ändå byta. Tjena, jag sitter just nu vid redigeringsbordet och märker att det här med att synka ljudet, det har jag inte kommit underfund med riktigt. Så det, utöver fisket, får gärna Helan och Halvan tipsa om hur fasen jag ska lösa. Men njut, tja! Så, jag får ett mentalt, jag vet inte varför jag är i telefonen, för det här ljudet, sak samma. Nu får jag ett mentalt utbrott. Jag knackade ju så här som ni såg innan, och då lossnade kullaget därifrån. Inga konstigheter. Men sen uppslugs hittade jag en liten bricka. Och jag vet inte vad fan den kom ifrån. För jag ger upp här nu. Jag anser att jag får inte till det så som jag vill. Jag får inte loss alltingen. Så jag ska helt enkelt bara smörja. Jag ska helt enkelt bara olja de kullagerna jag kommer åt. Jo, Rilla? Ja. Vad hände? Ja. Vad? Ja. På huvudet? Ja. Nej men, huvudet får du vara rädd om. Det har vi haft efter din far. Vad var det? Är du trött? Nej. Nej, ish.
Känn inte att du är trött, då kanske du behöver sova. Så, och så. Ja, nu ska vi bara skruvarna in. Sen ska vi försöka knyta en tafs. Tja! Hej igen! Nu ska vi prova att knyta tafs så som de visade på den suveräna kanalen. Det här är ju bara ett klipp för att göra reklam för deras kanal, känns det. Fast de har fler följare än mig, så är det någon som borde behöva reklam så vore det jag. Sak samma, jag gör inte det här för att bli något, jag gör det för att det är roligt. Nu ska vi göra... Nej, du får inte röra, William. Jag är jätteledsen, men du får inte det just nu. Nu ska vi göra något som de kallar det, eller som heter hangers knot. Aldrig gjort förut. Jag tror att mina tafsknytningar sitter kvar sen nu är jag på öandet igen. Sen appeltiden med nylonlina och sånt. Du ser på fan! Det var ju så jävla enkelt, va? Han rullar inte tillbaka. Jag ska klippa av han jävligt tätt här. Jag klipper av stumpen jävligt tätt. För att se om... Jag har svårt att koncentrera mig när min pojk går runt och sjunger på Dileva. Förstår du? Han är 4 år. Och går och sjunger fiskarna simmar i vattnet. Där tar vi han jävligt tight. Så får vi se ifall den sitter kvar när jag drar. Ifall den sitter kvar när jag drar. Vi provar och drar. Den sitter ju stenhårt. Det var säkert så. Eller så gjorde jag fel fast det blev rätt. Fan vad gud. Så. Då får jag tacka för mig. Likea gärna. Jag säger som det är. Jag gör det här för att det är roligt. Men är det ingen som bryr sig om att titta eller så, då kan jag lika gärna sitta och prata med en mjölkpaket. Så det enda sättet för mig att veta att ni vill att jag fortsätter hålla på med konstiga grejer, det är att likea för visningar. Alltså jag vet att det räcker att se klippet en gång, så jag kan inte gå på visningar för jag når inte ut till så många. Så får jag 20 visningar så kanske det är skitbra, för jag har liksom 21 följare eller något sånt där, 25, 20 någonting. Så det säger inte jättemycket, men trycker ni på like så vet jag att det här tycker ni om. Annars om ni är trötta på det här fiskesnacket och hembyggeriet, så skriv det då. Sluta med det. Lägg upp dina roliga klipp igen. Eller visa vad det är ni vill. Likea ni inte, kommenterar ni inte, tittar ni inte, så vet jag att nej, men jag sitter så här och tar några öl och pratar med mjölkpaket istället. Ska jag komma ner hit så att ni ser mig? Ja, då förstår ni vad jag är ute efter. Det, och glöm inte kolla in Helan och Halvan. Inte tv-programmet, utan Team Helan och Halvan på YouTube. Kul att titta på. Jag skrattar lite grann för han får så lustiga idéer ibland och börjar säga så lustiga saker. Jag vet inte ifall det är för att jag känner igen mig eller för att han verkligen var rolig. Men nu har jag trasslat in linan i sladd och allting. Hej på er!